Vi befinner oss i Dalköpinge, precis öster om Trelleborg. Och här pågår en av de ytmässigt största arkeologiska undersökningarna någonsin i Sverige. Anledningen till att vi gräver här är att det ska byggas en kriminalvårdsanstalt. Och den ska ta upp väldigt stora ytor, 400 000 kvadratmeter ungefär. Och vi har ju en lag i Sverige, kulturmiljölagen, som säger att när det ska byggas någonting, järnvägar, industrier, bostäder etc. så måste arkeologerna först ta reda på om det finns fornlämningar bevarade inom området. Därför fick vi uppdrag av Länsstyrelsen för cirka 2 år sedan att göra en arkeologisk utredning här. Och vi befinner oss i en väldigt fornlämningsrik region. Goda odlingsjordar nära till kusten. Så mycket riktigt hittade vi lämningar från samtliga förhistoriska perioder inom den här ytan. Vi beslöt därför tillsammans med Länsstyrelsen att gå vidare och göra en arkeologisk undersökning inom 200 000 kvadratmeter inom detta område. Omfattningen på utgrävningen har gjort att vi gräver under 2 säsonger, hösten 2023 och våren 2024. Och att vi har ett samarbetsprojekt. Det är vi arkeologerna från Statens historiska museer tillsammans med Sydsvensk arkeologi som utför de arkeologiska undersökningarna här på platsen. Här har vi ju då vad vi tror är centralgraven i den bortplöjda bronsåldershögen. Vi har 2 armringar, spiralarmringar från bronsåldern. Sen har vi en bältesplatta. Sådana har nog inte hittat på 100 år ungefär. Och sen har vi en fibula som är ungefär vid bröstkorgen. Och så har vi också hittat spår av tänderna. Och det vi också har sett är att vi har kvar rester av kistan. Kistfärgning, trärester. Så vår hypotes i nuläget är att det ska vara en ekkistegrav. De här metallfynden kommer vi köra in till vår konservator på LUHM. Så vi kommer ta upp dem i preparat, så kommer hon få gräva fram dem och konservera dem. Preparatet här borta ser ut så här. Och här är ju bara vissa delar som sticker upp och resten är kvar under jorden. Så att för att se vad som finns kvar under så har vi tagit röntgenbild. Och då ser man ju att det är ju faktiskt en spiralarmring som börjar där och så går den, snurrar sig hela vägen fram. Men det är lite svårt att se vad som är upp och ner på den här bilden. Och man ser att det är en massa sprickor och att det är klämt och skador och så vidare. Och här på själva preparatet ser jag ju att det är tjocka. Det har ju korroderat sönder fullständigt. Det är ju nästan ingen metall kvar i de här armringsdelarna. Och det ser jag ju också på röntgen att den här första, den syns ju knappt på röntgen. Det är nästan ingen metall kvar. Så det var lite klurigt att luska ut vad jag faktiskt ser och inte ser ovan jord. Så då har jag fyllt i med grönt de delar som syns ovan jord. Och det som är lite suddigt här, det är de här stora korrosionskrusterna. Jag ska börja med att rensa av lite mer på ytan så jag ser vad jag har att jobba med. Hur metallen beter sig. Och sen börja från det hållet och gräva mig in och se vad som finns. Där kan ju finnas rester av ben från armen som armringen sitter runt kvar bevarat. Och det hade ju varit jättehäftigt. Nu befinner vi oss här ju på
södra delen av undersökningsområdet. Och här har vi tagit fram två stycken hus som är från slutet av stenåldern, det vi kallar för seneolitikum. 2300 till 1700 f.Kr. Här står jag ganska precis mitt i ett av de längre husen. Mäter ungefär 37 meter i längd och 6,5 meter i bredd. Och vi har flaggat dem med flaggor i hörnstolparna. Så att man ser hela husets längd här i perspektiv. Och man kan väl säga att det består av tre stycken gavelstolpar i båda ändarna. Och sen har vi en vägglinje ut längs med flaggans linje i den södra delen och likaledes i den norra delen här. Och så har vi också en mittlinje här med takbärande stolpar. I flera av stolphålen så hittar vi ganska mycket fynd. Bland annat keramik men också en hel del flintföremål. I en av mittstolparna längst ner i botten hittar vi en fin flintskrapa deponerad. Keramik kommer det både i mittstolparna och i väggstolparna och det är väl sånt som kanske både är deponerat i stolphålen som medvetna handlingar men även sånt som har legat i golvlagret, söndriga kärl som har trampats ner och sen som har hamnat i stolphålen. En del av dem är väldigt kraftigt stenskudda, alltså man har stabiliserat stolparna med ganska mycket sten. Speciella i det här fallet är också att stenskoningen i många av stolphålen består av sönderslagna underliggare till malstenar. Så det kan man väl tänka sig har haft något symboliskt värde i det. Vi ser till exempel här ligger en liten bit som har en fin slityta. Det som då har varit malytan i själva malstenen. Nu vandrar vi alltså längs den norra vägglinjen här. Man kan ju se, även om det har regnat och det har blivit lite så här grådasset, så ser man ändå tydligt färningarna efter ganska kraftiga stolpar. Och här har vi en av de takbärande som är närmare 80 cm djup med kraftig stenskoning. Och som jag visade innan också med delar av sönderslagna underliggare. Men om vi fortsätter fram här så har vi här då en del av en malsten i form av själva underliggaren som då har tjänat som stöd där man har dratt löparen för att mala säd. Och faktum är att vi hittar en löpare lite längre bort här, bara 3-4 meter bort som är väldigt karaktäristisk just för ändamålet med slitytor och lite knackspår och så här. Så att lite speciellt att få hitta en sån på sin plats. Framför oss här på bordet så har vi askar fyllda med flinta. Och de här askarna med flinta de kommer från förra årets undersökning här i Dalköpinge. Alltså i höstas. Och i askarna så har vi närmare 2500 föremål av flinta. Det är ju så att när man är ute på så här stora undersökningar så förväntas man ju hitta ofta det som kommer vid utredning och förundersökning. Men ibland så kommer det också överraskningar. Och det får man väl säga att hösten bjöd på när det kommer till de här fynden. Det var redan vid schaktningen. Så schaktade vi ett område där vi tyckte det var ganska lite anläggningar. Inte så mycket fynd från det vi förväntar oss, det vill säga yngre stenålder, bronsålder och järnålder. Utan dåligt med anläggningar, ganska steril jord tyckte vi. Lite sandigare partier och helt plötsligt så drar skopan upp ett litet flintföremål. Som wobblar upp ur sanden. Och det var det här lilla spånet. Och när jag tog upp det så kunde jag ganska snart konstatera att
teknologin som det här spånet avslöjar visar att det är mycket, mycket äldre än allt andra vi hittills hade hittat här i Dalköpinge. Vi markerar den platsen för att sen återkomma och gräva ytterligare för att leta efter fler föremål. Och när vi så gjorde det så visade det sig att det kom fler spån. Det kom mängder med avslag. Jag kan ta ett exempel här. Ja, alltså mycket med produktionsavfall, va? Det kom också en hel del sånt här småttigt som vi kallar för splitter. Och det där är en indikation på att man kanske då har suttit just på den platsen och slagit flinta. Det tyckte vi såklart var jätteintressant. Och när vi fortsatt grävde där så kunde vi avgränsa en yta som var ungefär 3 kvadratmeter stor. Inte mer än så. Och inom den ytan så kom alla de här tusentals flintorna. Väldigt koncentrerat. Och förutom avslag, spån, splitter så hittar vi också en hel del såna här kärnor i flinta. Det vill säga från vilka man har slått av de här spånen då, va? På det här sättet. Och även karaktären på de här kärnorna visar på en teknologi som gör att vi ganska snart kunde hänföra de här föremålen till äldre jägarstenålder. Och att vi kanske är någonstans kring 8000 år före Kristus. Ännu mer spännande blev när vi fortsatte gräva och det började komma små mikroliter som vi kallar det. Som alltså är spån som man sen har retuscherat till för att göra små pilspetsar av. De har också en form som är ganska typisk för just den här tiden, för 10 000 år sedan, alltså 8 000 år före Kristus. Och på arkeologiska så kallar vi dem för lancettmikroliter. Och de kunde både fungera som spetsar på pilskaft, men också som hullingar eller mottak, alltså skärande äggar också, lite längre bak på pilskaftet. Och jag har en bok här där det finns just en sån här typ av pil. Ett pilskaft med infästa mikroliter. Där man säger att man har en som sitter som pil längst fram. Men man har också mikroliter som sitter infästade en bit bak. Som, dels som skärande äggar men också som mottak eller hullingar. De här mikroliterna då, flintspetsarna, fäster man in i pilskaften med hjälp av harts. Som alltså är stenåldersmänniskornas klister skulle man kunna säga. Ofta tillverkat av björknäver som man kokar eller bränner för att få fram en klibbig massa. Som man sedan smetar på pilskaftet och trycker in mikroliterna i så att de fastnar. Det här materialet sammantaget ger ju en ögonblicksbild från den äldre stenåldern. För 10 000 år sedan kanske. Man kan tänka sig också miljön här i Dalköpinge såg inte alls ut som den gör idag. Utan snarare har det väl varit ett nätverk kanske av åar, små bäckar och våtmarker som man har rört sig ut längs med. Precis som idag så har man haft kontakt med kusten. Men vid den här tidpunkten så låg kusten dessutom lite längre ut och vi hade också en landbrygga till Danmark. Så det är ett helt annat landskap än vad vi ser idag. Det vi ser idag är ju oftast en följd av, eller framförallt en följd av utdikningarna under 1800-talet och början på 1900-talet. Så det här är jättespännande material där man verkligen får en ögonblicksbild för 10 000 år sedan av ett jägarsamlarfolk som levde här. I en begynnande skogsmiljö kring Dalköpinge, eller kring dagens Dalköpinge. Jag har lyft av 2 ringar, de 2 första varven på spiralen kan jag säga.
Och ser ju att det som är kvar nere i jorden är ganska välbevarat metall. Och att här sticker fram ben ifrån armen. Hon som har varit begravd har ju haft armringen på sig. Och då finns benen kvar här. Men de är oerhört sköra. Så att de får jag stärka efterhand också så att de inte går sönder. Men nu har jag ju ett varv som ligger här. Så jag ska försöka plocka ut det och lägga det i ordning. Det är ju brutet på många ställen. Så jag ska hålla koll på i vilken ordning de kommer och hur det ska eventuellt kunna sättas ihop sen. Det är den norra halvan kan man säga av undersökningarna i Dalköping. Där dominerar järnålder, äldre järnålder som vi kallar det. Och det är, äldre järnålder är från 500 före Kristus ungefär till 400 efter Kristus. Man kan säga att just denna norra halvan har vi inom den perioden som kallas för äldre järnålder, medan söderut har vi mer renodlat bara de stenålders boplatsen. Om vi tar järnåldershus så är det cirka 50. Det var 40 av dem är långhus, det vill säga som skånelängor med flera funktioner inklusive bostadsdel. Sen är det lite mindre ekonomibyggnader som man kan kalla lite uthus eller verkstadshus eller dylikt. Vi tar ju prover för att få reda på funktionen för de olika huslämningarna. Det verkar ha varit en väldigt välmående järnåldersbyggd här. Och det kan man se bland annat på att många av husen, alltså det har varit 35-40 meter långa. Tyder på att det varit storgårdar och kanske varit ett tiotal sådana här ute. Trots att det har varit alltså kanske ett perfekt ställe att bo på, om jag tänkte på förhållandet till havet och kontaktnät och så. Så cirka 300, då upphör allting här. Totalt allt försvinner. Så det finns ingenting yngre vi har här på platsen. De vanliga teorierna man har nu innan vi har gått igenom allt material, det är ju bland annat att vid den tiden börjar ju romarriket braka sönder. Så de gamla kontakterna som den övre klassen har haft, de förändras och har andra kontaktvägar. Och det är då vi också börjar få stora förflyttningar i landskapet med byar, gårdar. Vi kommer att se 14 datera alla husen här ute. Vi gör ungefär ett prov på varje hus. Är det väldigt speciella förhållanden i huset eller att vi misstänker att det är andra, att det har varit olika aktiviteter eller att det är flera faser, så tar vi fler prover. För vi vill verkligen reda ut det här. Det är en av de grundfrågorna vi har. Bebyggelsens utbredning, har den förändrats och mellan vilka tidsperioder? För då kan vi också utröna när liksom är bebyggelsen som störst. Vi har spår efter, inte fullständiga, men spår efter hängnader. Alltså man har hängnat in gårdsplanen. De är liksom privata egendom, de här gårdarna. Man märker det för att inga andra hus överlappar de här gränserna. Så att det är ju man har delat upp jorden sinsemellan.
Men de allra tidigaste järnåldern var det mer, mycket mer kollektivt i sin art. Att man kanske hade delade både på jordarna, kanske gemensamma brunnar. Och att, liksom, att flera gårdar var inhägnade, det har man ju sett spår av på andra platser. Så det här är väldigt tydligt när vi kommer in i den här romerska järnåldern, den här enskilt ägandet och den här hierarkin i samhället. Och också en viktig sak att man absolut inte förlägger sina gårdar precis vid kusten. Det är ganska konfliktfyllt också. Risken för att bli överfallen från havs är ju stor. Så här ligger vi, är vi ungefär 1,5 kilometer ifrån, och det är ganska vanligt. Man har sett på alla andra undersökningar i Malmö också att det är ingenting från denna perioden när det gäller gårdarna ligger nere vid havet. Däremot kan man få lägga en grav eller någonting sådant. Det är ju fantastiskt så förra säsongen 2023 i höstas att här var ju en bronsåldershög och så låg här härda och kokropar i en ring runt, och de är samtida med den här bebyggelsen. Så att bronsåldershögen har ju stått här. De har varit väldigt påtagliga för de som har bott där. Om man då har rituella aktiviteter kring den, så har den varit viktig och haft betydelse. Så allt material i de härdarna kommer naturligtvis att analyseras. Så varenda härd kommer att dateras för att se om detta har hänt samtidigt eller om man har kontinuerligt gått dit och haft någon ritual för sig. Så det är ju jättespännande. Det är ju ganska unikt. Avsaknaden av fynd från denna perioden på boplatserna, den är lite grann om ett mysterium. Det är väldigt renstädat. Men vi ser ju också att vi väldigt sällan har golvlager kvar i husen, vilket också gör att det kan vara hårt plöjt. Och att vi ser lämningarna väldigt långt ner i markytan. Och då har vi bara de understa delarna av spåren av husen och stolparna. Vi kan däremot, när vi gräver brunnar, vilket vi ska börja med nästa vecka, då finns det större chans att vi, eftersom de är så pass djupa och man kanske deponerar fynd i botten av dem, så finns det en större chans att påträffa fynd. Så vi gräver brunnar nu här i Dalköpinge. Om vi har tur är det så att i botten av brunnen har de olika organiska sakerna bevarats mycket bra, för att det har varit syrefritt hela tiden liksom efter brunnen har blivit ödelagt. Så då kan inga organismer äta upp de där fröer eller träbitar som finns där i brunnen. Man kan hitta jättehäftiga grejer som man liksom inte, om man tänker allmänt här vilka växtrester vi hittar, så då är det förkolnade fröer som vi hittar, eller träkål och sånt. Det är också mycket intressant, men där har vi lite färre arter, och i en sån här brunn kan vi få ganska mycket arter som vi inte hittar i de där. Ibland hittar vi även sådana, om man har haft en sån här brunnskorg här, hittar vi sådana käppar som man har gjort den här brunnskorgen av. Man har gjort en del pollenanalyser här. Per Lagerås har gjort och sammanställt sådana pollenanalyser, och han har sett att det var rätt så öppet här redan under bronsålder. Men då var det mycket ängar och sånt, men inte så mycket odling. Och sen under järnåldern det blev mer och mer odling här. Brunnar kan vara jättefina för att man hittar sånt material som man inte hittar annanstans. Så då kan man jämföra det med sådana platser, liksom med städer eller sådana, där man har mycket sådana organiska lager. Så de är fina. Det var nog ännu mer fragmenterat även under till än vad jag tänkte faktiskt. Men det var ju väldigt spännande att det finns ben så välbevarade hela vägen igenom. Det var häftigt. Och här slutar benen också. Det är väldigt sönderbrutet och fragmenterat. Det är ju två ben här, men jag ska se om jag kan lyfta upp dem så att jag kan frilägga undersidorna av ringarna som ligger. Om de kan ligga kvar.
Jag känner att allting rör sig så fort jag petar på någonting, för det ligger inte stabilt någonting här. Rubba så lite som möjligt. Väldigt poröst samtidigt som det håller emot. Jag kommer lyfta upp de här sista ringarna också, och sen så har jag efterarbetet, alltså en efterrengöring som är påbörjad här, där jag tar bort smuts och korrosion. Nu ser jag ju att ringarna sitter ju kloss an till varandra, så det är möjligt att om man kan limma ihop, att man faktiskt gör det som en, att de ligger ihop. Alltså, och då kan de ju stötta varandra. Andra armringar jag sett har det varit ett mellanrum mellan spiralerna. Men här ligger de faktiskt kloss in till. Så att det gör ju det lättare att kunna återmontera. Att även om det är ett brott så kan den få stöd av nästa ring. Så kan man ändå förhoppningsvis få det att hänga ihop till slut. Det är ju hela tiden att man får jobba med lite i taget, sätta ihop, och sen medan den torkar så kan jag börja jobba på någonting annat. Så att det blir sånt här parallell jobb. Och nu har vi undersökt den här våren 7 stycken hus där vi har 4 stycken här nere i sydöst och ytterligare ett här lite längre norrut, och vi står framför här ytterligare ett som håller på att undersökas för tillfället. Och det är ju då stolphus det här, va? Så att det vi hittar i marken här är framförallt avtrycken efter där stolparna har stått. Ofta så är det så i fullåkersbygd att det är bara stolphålen bevarade i princip, eller färgningarna efter stolpar. Men här har vi lite bättre förutsättningar, för det huset vi har här bakom oss, det ligger i en liten svacka. Så tittar man ut i kanten här borta så ser man att uppe på backen så har vi kanske en 20-25 cm matjord. Men sen så tjocknar det på neråt slänten här, så att vi har drygt en meter när vi kommer ner en bit på backen. Och det är precis här det huset ligger. Och det gör också att bevaringsförhållandena är bättre. Plogen har aldrig gått ner i marken här på samma sätt som de högre liggande partierna. Nu har vi grävt ut ett av de takbärande stolphålen i det seneolitiska huset. Och som vi ser här så är det ju oerhört välbevarat. Här gör det ju verkligen skäl för epitetet stolphål, där man faktiskt ser hålet efter själva stolpen med en kraftig stenskoning runt omkring. Och det är inte ofta, kan jag säga, som man får undersöka så här välbevarat stolphål från stenålder. Och man kan förmoda då också att stolpen
ju är rest, att man har lutat ner stolpen först i själva gropen och sen rest den upp mot den här kanten och sen efter det stabiliserat den med sten. Så det blir ju sådana här små ögonblicksbilder, byggnadstekniska detaljer som man sällan kommer åt när vi undersöker den här typen av lämningar. Framförallt när det är så här gammalt som det är i detta fallet från slutet av stenåldern, ungefär 4000 år sedan. Det har varit 3 undersökningar här innan. 2 stycken utredningar och sen en förundersökning. Och vi har ju ett ganska bra hum om vilka typer av anläggningar som kommer komma genom förundersökningen. Det är en grav som vi tror är senolitisk som vi fick fram igår. Den är känd från förundersökningen. Den är ju väldigt stor. Ungefär 4 meter lång skulle jag säga. 2 meter bred kanske. Så vi har ju 3 stycken på rad. Vi kommer ju antagligen inte hitta några ben. För att det är så dålig bevaring för ben på hela den här ytan. Men kanske vi kan hitta lite tandemalj. Precis som vi gjorde i bronsåldersgraven. Det är väl vår förhoppning. Nu har det gått några veckor och vi har grävt färdigt de här 3 gravarna som ligger på rad. Och i den här största graven så hittade vi faktiskt lite människoben. Som ni ser så gräver Felicia och Elin ut just nu 2 stycken rörben. Vi hittade också tänder, tandemalj, i botten av den här graven. Tänderna kommer vi skicka på strontiumanalys. Och den här analysen visar var personen har växt upp. Så vi kan få ett hum om var personen kommer ifrån. Om den har växt upp lokalt eller längre ifrån. De arkeologiska undersökningarna här i Dalköping har gett väldigt goda resultat. Frågan är det intressant? Är det viktigt? Varför gräver vi egentligen? Arkeologins enormt stora varierande källmaterial visar på den kulturella mångfalden som fanns i dåtiden, precis som i nutiden. Det har funnits flera parallella samhällen med olika levnadssätt, olika trosföreställningar som har levt i konflikt med varandra eller i samförstånd med varandra. En annan viktig sak som arkeologin bidrar med, det är insikten att det alltid har funnits ständigt återkommande folkförflyttningar, alltså migrationer. Det var på så sätt som jordbruket och boskapsskötsel nådde Sydskandinavien för 6000 år sedan. Arkeologin kan bidra med att bättre förstå vårt eget samhälle och kanske bidra med hjälp till hur man ska lösa olika problem som uppstår. Och på sikt så kanske även arkeologin kan bidra till att det blir större förståelse mellan olika kulturer.